Idag ska vi prata om varför det är viktigt att ha en bi- och fjärilsvänlig trädgård. Och jag har massvis med fina växter runt omkring mig. Det har jag varje dag i mitt liv som trädgårdsmästare. Men det viktigaste frågan är mat. Om vi vill äta mat, vi måste tänka på att en större del av världens matproduktion måste pollineras. Och pollinering kan ske genom vinden, genom fåglar, genom däggdjur, genom vi människorna själv. Men oftast är det bin som gör jobbet. En annan viktig fråga är biologisk mångfald. Vi förlorar arter hela tiden. Men ju fler insekter vi har, desto bättre biologisk mångfald har vi. Ju mer ekologisk variation vi har, ju bättre är det. Hur ska vi skapa det här insekts- och fjärilsvänlig trädgård? Det enkla sättet att skapa den här trädgården är att plantera en massa roliga växter. Och de växterna som ger mycket nektar och pollen älskar bin och fjärilar. Det här nepetan till exempel är totalt fylld av bin och humla hos mig under sommaren. Här har jag satt i en liten plastampel, en hanging basket. Och ganska många av de här nepetorna hade funkat fint som ampelväxt. De hade vällt ut över. Kanske en av de bästa växterna som jag har sett är timjan. Inte nog med att jag får massvis med örter, men de täcks av jättemånga humlor och bin under sommaren. Jätteverbena är intressant för att den blommar lite senare under sommaren och in i hösten. Och de blir väldigt hög. De kan bli nästan upp i 1,8 meter i höjd. Här har vi en rölika. Det finns ju många förädlade sorter med fina färger. Och de drar jättemycket bin till sig. Det finns en växtlista på Hornbachs hemsida. Då kan man gå in och kolla vilka växter är bra för bin och fjärilar. Om jag ska prata om två till mina favoriter. Fingerborgsblomman här älskar jag. Vissa arter av bin och humlor, de kommer inte in och de borrar ett hål genom sidan. Jag tror de kallas för snickarbiet. Men den som är kanske allas favorit och den som drar till sig enormt mycket insekter, det är ju lavendel. Det finns ju många olika sorter. En trädgård utan en lavendel, det är som en trädgård utan en ros. Är det en trädgård? Det tror jag inte. Även om man inte har en trädgård så kan man ändå gynna bin och fjärilar. Man kan odla förstås på balkongen och då kan man ha bra krokar. Här är en jättefin kroka och den har lite duk på insidan som skyddar träet från fukten och jorden. Man kan få föredra de här terrakottakrokarna för att de skriker Medelhavet. Och när vi bor i Sverige och det är kanske en liten sval sommardag, vi vill gärna tro att vi är i Medelhavet även på balkongen. En annan sak som man kan tänka på balkongen är att insekter vill inte ha det för blåsigt och då kan man ha lite skydd. Det här insynsskydd funkar perfekt som skydd från blåsten också. En av de allra viktigaste är att som vi människor, insekter måste ha vatten. Och då kan man bygga enkelt ett litet insektsbad. Man bara tar kulor eller sten. Och kanske man kan ha en liten pinne. Jag får lov att klippa lite i den här syrenen bara för att. Berätta inte för någon att jag gjorde det där. Så ja. Och det ser ganska fint ut också, tycker jag. Det är roligt att hjälpa insekter. En annan viktig sak man ska tänka på för att gynna bin, fjärilar, är att ha växter som blommar över en så lång period som möjligt. Så man börjar under året med blommande lökväxter, snödroppar, vintergäck, krokus, påskliljor, tulpaner, ganska mycket sommarblomsterlök som allium till exempel. Här har vi en liten allium här med de här små lila rosa bollarna, alltid täckt med insekter. Och under hösten man har astra, rosor som blommar långt och remontera. En av de viktigaste växterna för insekter är faktiskt vuxen mörgröna. Mörgröna har två olika livsstadier, som ung när den kryper och när det blir mer eller mindre som ett träd. Och då har de en totalt annan form och de har en fin blomning. Om man kollar upp på en vuxen mörgröna under hösten, man kan se att det finns ju jättefina blommor och de är totalt täckta med surrande insekter. Jätteroligt med mörgröna, en av de viktigaste biväxterna faktiskt. Vad har fjärilar för särskilda krav i trädgården? Jo, de tycker om vissa växter. De tycker om röd solhatt, vitlysing, sommarsyren, rosenflockel. De två viktigaste växterna däremot, det är ju ogräs. Det är nässlor och tisla. Hur då? Jo, man kan ha dem längst bort i trädgården där de inte stör någon. Nässlor, jätteviktigt. Kanske den viktigaste. Tisla, det finns ju alltid fjärilar på blommorna. Jag kanske inte låter dem gå i frö däremot. Så tänk gärna att man kan ha rätt mycket bös, lite ostädat längst bort i någon trädgårdshorn. Då gynnar vi alla insekter, men särskilt bin och fjärilar.